Välkommen! Funktionsrätt Stockholms län presenterar FKB-handboken. Över till dig, Annika. Mitt namn är Annika Hässler och jag är ordförande i Funktionsrätt Stockholms län. Och vid min sida har jag Lennart Åvestam som är andre vice ordförande i Stockholms län. Och sen har vi då ett gäng politiker med oss idag som har fått den här. Som är vår handbok för funktionsrättskonsekvensbeskrivning. Och tanken är ju då att ni ska kunna ha läst igenom den inför det här mötet. Så vi hoppas att ni ska vara väl förberedda. Då tänkte att jag ändå så här i början både hälsar er välkomna men också ropar upp er. Så kan vi se bara att ni kan svara. Och då tar jag det i... Ja, vi har lottat ordningen här. Amelie Tarschys Ingre, Liberalerna. Ja. Bra. Sen har vi Lars Rodén från Moderaterna. Ja, jag är här. Hej. Välkommen. Och sen har vi, som jag nämnde alldeles nyss, Kristin Lorne från Centerpartiet. Hej, hej. Nickar och hejar. Och så har vi Jens Sjöström från Socialdemokraterna. Jag finns här. Välkommen. Och ljuda på också. Och sen undrar jag om Sandra Ivanovic Rubin, förlåt, är där. Det var jättebra uttal. Jag är här. Vad bra. Jag kan nog snava på det någon mer gång. Och så har vi Fredrik Wallén som har varit med. Jag är med. Hörs förhoppningsvis också. Ja, du hörs bra. Jättebra. Sen har vi Anna Selin från Vänsterpartiet. Ja, jag är med. Jag är här. Med och du syns också. Det ser ut som du är med via telefon. Ja, jag ska försöka byta till dator nu. Jag har haft lite problem här på morgonen. Både med snöre och datorer. Vi både hör och ser dig så att det är ingen fara. Och sen har vi Roland Johansson från Sverigedemokraterna. Och jag kan inte se. Roland har inte kommit ännu. Och det kan ju vara dikeskörning måste man säga. Jag hoppas att det inte är så. Men ni är i alla fall hjärtligt välkomna. Så, och då lämnar jag ordet till Lennart. Och då kan man väl ställa sig frågan, vad är FKB, funktionsrättskonsekvensbeskrivning? Och vi ska börja med att förklara begreppet funktionsrättskonsekvensbeskrivning. Vi förkortar FKB. Det är ett verktyg som vi har tagit fram här på Funktionsrätt Stockholms län tillsammans med våra 44 medlemsorganisationer. FKB är ett tydligt och ett strukturerat verktyg som används för att identifiera behov och möjligheter. Vi ska använda det i diskussioner med regionen så att regionen får ett säkert verktyg för att funktionsrättskonsekvensbeskriva verksamheten på samma sätt som man miljökonsekvens beskriver verksamheten. Ja. Och det viktiga med FKB är att det utgår ifrån mänskliga rättigheter och FNs konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Vi kommer hålla på en halvtimme då. Jag tänkte att vi kan... Är det någon som har på mikrofonen av de som är åhörare får vi be att de stänger av den mikrofonen, tack. FKB utgår från mänskliga rättigheter och FNs konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Och det främjar mänskliga rättigheter för personer med funktionsnedsättningar. Det är en kort bakgrund. Vad är då målet med FKB? Ja, målet är att en FKB ska bidra till att göra rätt från början. FKB förebygger diskriminering och rättighetskränkningar i samhället. Med FKB är det lätt att tillämpa universell utformning och skapa samhällsmiljöer som är tillgängliga och användbara för alla. Vi vill att regionen ska använda den här handboken. Och för er som inte har sett den tidigare så visar jag den. Den är alltså framtagen av oss tillsammans med våra 44 funktionsrättsorganisationer.
Och idag så lanserar vi då handboken. Och vi har den både på webben och vi har den också naturligtvis i pappersformat. Och alla ni medverkande politiker, ni har naturligtvis fått den här handboken i förväg. Och i den så finns ju allt som ni behöver veta och tänka på för att kunna arbeta på ett funktionsrättsligt riktigt sätt. Och för att så att säga fira att vi då har den här funktionsrättskonsekvensbeskrivningshandboken, så har vi alltså bjudit in då er politiker för att ställa några frågor till er hur ni kommer att jobba aktivt med detta. Och som Annika sa förut, så de politiker som är här och som jag då än en gång hälsar välkommen, så är det då alltså Anna Selin ifrån Vänsterpartiet. Det är Jens Sjöström ifrån Socialdemokraterna. Det är Sandra Ivanovic-Rubin ifrån Miljöpartiet. Det är Kristin Lorne ifrån Centerpartiet. Det är Anneli Tarsis Yngre ifrån Liberalerna. Det är Fredrik Wallén ifrån Kristdemokraterna. Och det är Roland Johansson ifrån Sverigedemokraterna. Och nu ska vi då gå över till frågeställningen och grilla er politiker. Varsågod Annika. Ja. Jag hälsar Roland välkommen. Nu ser vi dig i bild också. Vi var lite oroliga att du hade kört i diket. Du är välkommen Roland. Vi hör inte dig Roland. Roland, sätt på ljudet. Just det. Ja, tack så mycket för det. Nej, det var ju barn som skulle till skolan också. Så var det ju trevligt väder idag. Så att... Ja, exakt. Det är längre tid än vanligt faktiskt. Vi har just konstaterat att det här med digital lösning när det är dåligt väder, det är inte så dumt. Nej, jag skulle ha stannat hemma, men hade jag inte ett barn att skjutsa till skolan. Nej, just det. Precis. Så. Jag tänkte att jag skulle dra några exempel på hur det kan bli bra och hur det kan bli fel. Det första exemplet som är några år gammalt, men likväl, det är, ni vet att det går en spårvagn numera ut på Djurgården. Den här spårvagnen går ända fram till det som jag kallar för Valdemars udde. Och där kan man då stiga av, det är liksom sluthållplatsen. Och då är det en refyr. När man kommer av spårvagnen så ska man ner på refyren för att sedermera ta sig över gatan. För att göra en liten fin utflykt på Djurgården. Den här refyren, när allting var klart, den var smal. Vilket betyder att varken barnvagn eller rullstol kunde komma ner ifrån spårvagnen på ett vettigt sätt för att sedermera kunna göra en utflykt. Utan det som hände var att man fick åka tillbaka till nästa station. Alltså kliva av en station tidigare för att kunna ta sig till Valdemars udde eller ta en enkel promenad på Djurgården. Det här konstaterade man och då fick man alltså bredda refyren till en miljonkostnad ungefär. Det vill säga, hade man från början gjort en FKB så hade man redan varit klar över att det här kommer inte att fungera. Det belyser två saker. Gör man fel från början så blir det ofta kostsamt. Gör man rätt från början så blir det bra inte bara för dig utan även för mig. Det vill säga även småbarnsföräldern har glädje av en bred refyr. Precis som den rullstolsburna har. Det är ett exempel. Jag ska ta ett annat tydligt exempel. När man planerade för och gjorde planer för Nya Karolinska, så hade man faktiskt en liten tanke med att bjuda in oss i planeringsarbetet. Vilket betyder att vissa delar av planeringen fick vi ta del av och komma med synpunkter på. Det här var innan FKB ens var uppfunnet. Så det var ju föredömligt av regionen. Och då kan man konstatera ett exempel som blev rätt. Man i entréhallen så hade man tänkt sig två saker. Dels en slingrande, liten vattenfylld bäckliknande sak på golvet som skulle ge en känsla av frihet och så. Det andra var en blommande vägg. Om ni går in i stora huvudentrén så ser ni det som det blev, det vill säga ingen vägg. Det man tänkte sig var alltså jord och sen blommor som slingrar upp ut med väggen så att man skulle bli på gott humör när man kommer in.
Min spontana reaktion var, ja men det är ju ett bra sätt att få fler patienter till akuten, därför att alla som är känsliga för blommor, inkluderat de som står på cellgifter och inte klarar av kontakt med jord, de måste ju då omedelbart bege sig till akutmottagningen, så då får man ju fler kunder eller patienter om man så vill. Så den blev struken, den där väggen, och likaså det här stråket med vatten som ju då hindrade till exempel synnedsatta ifrån att ta sig till rätt ställe. Det finns också ytterligare ett exempel som tyvärr blev fel, och det är när man kommer upp till hjärtavdelningen, kardiologmottagningen och kardiologavdelningen, så hade man föredömligt ett antal konstverk som då bland annat ett av stål, väldigt vackert hjärta, ett stort stålhjärta som hängde ner precis lagom i min näshöjd. Så att om man var minsta lilla ouppmärksam så gick man rakt in i detta stålhjärta, vilket jag gjorde vid ett studiebesök där faktiskt. Så att det är, även om man ser, då kan man föreställa sig om man inte ser vad som händer om man går rakt in i det här verket. Det är några exempel på hur man, om man gör en FKB och tänker till före, gör rätt från början, så blir det både bättre för oss alla och det blir också ekonomiskt vettigare. Nu fick man göra om och göra rätt. Bra, det var några små exempel ifrån verkligheten. Jag skulle kunna sitta här en halvtimme och berätta om fler exempel, men jag tänkte att det var lite kul att ha några exempel med oss när vi går in. Och då betyder det att nu går vi över till frågorna. Och då är det så att vi har lottat ordningen som ni får svara på frågorna, så att det är slumpmässigt. Men jag börjar med den första frågan. Och då är det 2 minuter per fråga. Och vi ska försöka hålla kontroll på tiden. Jag har lite assistans här så att vi ska vifta av er när det börjar bli. Och vi ger en liten varning när det är 15 sekunder kvar. Första frågan. Vilket är ditt partis viktigaste funktionsrättsfråga i regionvalet 2022? Och hur kan ni använda FKB för att driva den frågan? Och då lämnar jag ordet till Kristin Lorne. Varsågod, du får börja. Ja men härligt. Ja men för oss, jag har ju så här konsekvent vägrat att välja ut en fråga som är liksom den viktigaste funktionsrättsfrågan. För att jag tycker ju verkligen att det här ska vara, alltså den här inklusionsbiten, vi kan inte prata funktionsrätt separat utan det ska finnas med i allt. Samtidigt så förstår jag också att nej men vi måste ändå, ja men så att vi inte riskerar att det glöms bort helt enkelt. Och det gör ju inte, för att vi är många som är uppmärksamma på det och ni är väldigt aktiva också. Jag tänker väldigt mycket det här kring att tillgänglighet är en, ja men, grundläggande demokratifråga. Att det är både tillgängligt för, ja men, för alla, och att en funktionsnedsättning får ju aldrig vara ett hinder för människor i vardagen. Sen, det här vet jag att jag pratade lite om sist också, som jag återigen vill lyfta upp, det här med att känna sig utstängd ur samhället och att det ökar utanförskapet. Det är, ja men, är ett samhälle otillgängligt så deltar man kanske inte i kulturlivet eller andra aktiviteter på samma sätt. Det skapar en sämre folkhälsa, det skapar ännu större utanförskap, så att det blir liksom det här ringar på vattnet på ett dåligt sätt. Så att jag gillar ju verkligen att man liksom lyfter in folkhälsoaspekten här, att alla har möjlighet att ja men, leva på ett sätt så att man slipper bli sjuk. Och där är det ju onekligen så att har man en funktionsnedsättning så är det svårare att leva hälsosamt. Ja. Tack ja. Så mycket. Tack. Vi gör som de gör på TV. Jag antar att ni har sett de politiska debatterna. Där det är stenhårt. Vi klipper av. Vi gör så gott vi kan. Då lämnar jag därmed. Tack Kristin. Då lämnar jag över till Jens Sjöström från Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket Annika och Lennart. Och
jättetack för inbjudan till er lansering. För oss socialdemokrater så ligger det ganska väl hand i handske också med FKB, eftersom vi precis har tagit fram ett funktionssättspolitiskt program där vi bland annat har med just det här med behovet av att göra konsekvensanalyser hela tiden, kontinuerligt när man fattar beslut. Så att det blir ett väldigt bra verktyg tycker vi, som direkt är applicerbart, som vi tänker oss att man måste bedriva en bättre dialog och framförallt bedriva ett bättre förebyggande arbete, så att man får in den här universella designen som vi alltid brukar tjata om från början. Därför att det är ju så att samhällsmodellen måste ju vara till för alla, och det innebär ju också att för den ene så är det en hel självklarhet och nödvändighet, den som har en funktionsnedsättning, men för den som inte har en funktionsnedsättning så är det klart att alla de åtgärder som ni i olika sammanhang lyfter fram också underlättar vardagslivet. Så det tycker jag är liksom det grundläggande, hur vi planerar helheten av samhället. Jag har också lite svårt att välja så här en fråga, men det är klart att både frågan när det gäller just det här med hjälpmedel som har varit uppe till en stor diskussion, och att inte överföra det till egen ansvar, men också tillgången och rättigheten till färdtjänst, är två sådana frågor som är otroligt viktiga för oss socialdemokrater att driva. Och där kan man väl säga det att eran FKB ger, tycker jag, också vid handen, inte minst när man kommer fram liksom till konsekvens- och behovsanalysen och de här stegprinciperna som ni har, så tycker jag också att det leder hela tiden vägen framåt till att också ringa in skälen till och varför det är så pass viktigt att det fungerar med till exempel färdtjänsten. Alla har en rättighetslagstiftning idag som måste omfattas. Vi har skrivit på internationella konventioner. Man ska kunna leva ett liv precis som vilken som helst i samhället, och det innebär att kunna ha ett jobb där man har fasta arbetstider. Det innebär att kunna gå på sina lektioner när man studerar. Men det innebär också att kunna vara en aktiv förälder och köra sina barn till och från fritidsaktiviteter och delta, men också kunna själv delta i kulturaktiviteter och i samhällslivet i övrigt. Så att jag tycker att FKB är ett väldigt bra redskap för detta. Tack! Tack så mycket, Jens, tydligt och klart. Då kommer nästa, nämligen Sandra Ivanovic Rubin, Miljöpartiet. Varsågod, Sandra! Nej, men tack så mycket! Mitt parti älskar ju den här typen av, vad ska man säga, dokument. Vi jobbar ju väldigt mycket systemkritiskt och ser till att det som är så otroligt viktigt i ett parti, det är ju mänskliga rättigheter, att människor känner sig inkluderade. Och att det här funktionsrättsperspektivet verkligen ska genomsyra alla regionens verksamheter. Vi har tidigare drivit till exempel att vi ska ha en märkning av miljö, som inte är så konstigt, men också patientsäkerhet. Vi kommer att driva sig till att vi ska funktionskravmärka regionen. Och det har vi ju, vi älskar verkligen den här med normkritiken. Vi tycker jättemycket om social hållbarhet. Vad är det? Vad innebär det? Det är en stor rubrik i vårt kommande program. Men så behöver vi också se till att allt från liksom att våra nya tåg måste vara helt tillgänglighetsanpassade. Vi har färdtjänst som vi behöver förbättra och tillgängliggöra. Hjälpmedel nämnde Jens. Det behöver vi ha högt uppsikt på, tycker jag. Och också neuropsykiatriska diagnoser. Psykiatrin är väldigt viktig för oss. Att även att alla typer av funktionshinder faktiskt ska vara inräknade. Tack. Tack så mycket. Jag tycker att det är intressant. Så här långt kan vi konstatera att det är svårt att välja en enda fråga. Och på sätt och vis så gläder det mig, därför att det är ju ett väldigt stort och brett område. Och det är ju viktigt för regionen att reflektera inte bara kring sjukvård utan även hälsovård. Och även göra en liten reflektion till kring regionen som arbetsgivare. Därför att om vi tänker, du nämnde NPF-diagnoser, det finns ju också ett annat stort område som kommer att drabba alla så småningom. Och det är hörselnedsättning, synnedsättning och även kognitiva problem. Tro det eller ej, men med stigande ålder så blir det fler och fler lappar för att hålla reda på livet och hur det ska fungera. Och under pandemin blir det ju också väldigt tydligt att den ökande stressen, vad betyder det för personalen? Och vad betyder det när man hela tiden ligger på gränsen? Så att som arbetsgivare så är det absolut nödvändigt att man understundom gör en FKB.
Bra, då lämnar jag med det över till Fredrik Wallén, KD. Varsågod. Tack så jättemycket. Och jag ska börja med att kolla, jag hörs bra. För jag är så orolig för det här med ljudet. Vi lever i de digitala mötena och systemen ser olika ut dag för dag. Men med detta sagt så, det är ju ett pussel det här med vilken är den viktigaste funktionsrättsfrågan. Mitt parti, vi har så att säga en portalparagraf, och det är att invånare i Region Stockholm ska ha tillgång till god vård, de hjälpmedel som de behöver, en tillgänglig kollektivtrafik, en allmän kollektivtrafik då, en bra och tillgänglig särskild persontransportsverksamhet, det vill säga inom regionens ansvarsområde, sjukresor och färdtjänst som jag jobbar med. Och det här ska vara för att både förbättra livskvaliteten och få vardagslivet att fungera. Det här är ju ett pussel av olika frågor. Och där får man egentligen djupa i var och en av frågorna. Själv så djupar jag ju lite mer till vardags i de särskilda persontransporterna varje dag. För att se till att den verksamheten fungerar så bra som det bara är möjligt. Men jag vill passa på att lyfta en del som jag tycker är väldigt kul att se just det vi ska prata om särskilt idag. Och det är det här med kommunikation. En tillgänglig kommunikation men också en så att säga begriplig kommunikation. För jag upplever nog ganska ofta, inte minst när jag får frågor om mitt specialområde, att tämligen ofta skulle problem kunna ha förebyggts om det varit ordentligt kommunicerat. Hur ser systemet ut nu? Hur ska beställningar gå till och sådana saker? Och där har vi mycket att jobba med fortsättningsvis också på alla nivåer i regionen. Och det är någonting som jag själv känner för särskilt bland många andra punkter. För som sagt, det här är ett pussel. Tack så mycket Fredrik. Det är intressant det här med kommunikation, för att det blev ju extremt tydligt under början av pandemin och likaså under början av vaccination, där det var väldigt oklart hur man skulle göra, hur man skulle gå tillväga, och det var inte tillgängligt för alla att till exempel beställa en tid för vaccination. Så att det är, kommunikation är jätteviktig, både fysisk och mental. Och med det så tänker jag att jag lämnar till Anna Selin, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, tack. Och tack för att ni ordnar såna här bra debatter och att jag och andra får följa med i samtalet. Det är svårt att välja en enskild fråga. Jag har funderat ganska mycket på det här. Men jag tror att för Vänsterpartiet så handlar det om tillgången till samhället som det övergripande. Det är det som är det viktiga. Och tyvärr så har vi sett både under pandemin men också innan att tillgången till samhället har blivit sämre i vissa fall. Och att det har funnits just den här otydligheten. Hur gör jag och vad kostar det och så. Till exempel så fanns det möjlighet att ha sjukresor för vaccin, men det finns en egen avgift på det. Till exempel så har det varit diskussioner kring hjälpmedel som har avgiftsbelagts i regionen. Och vi har diskussioner kring vem får färdtjänst och inte. Och vem kan åka med den allmänna kollektivtrafiken om det inte finns till exempel tågvärdar och så. Så att vi ser ju ett hot att de här tillgänglighetsfrågorna kapas mer och mer för många. Och det blir sämre. Och då tänker jag att just den här funktionshandledningsbeskrivningen som ni har tagit fram, att man tittar på vad får ett beslut för konsekvenser. Det tänker jag är ett bra rättesnöre för oss politiker hur vi ska arbeta framåt. För att varje beslut som vi tar får ju konsekvenser på olika sätt. Det kan vara positiva konsekvenser eller det kan vara negativa. Och det är väl någonting som regionen får ta med sig. För att till exempel då i frågan om avgifter för hjälpmedel så upplever vi i Vänsterpartiet att det inte gjordes en bra konsekvensbeskrivning om just det beslutet. Så att jag tänker att det här är en jättebra handledning för oss. Och jag tänker att det handlar väldigt mycket om, som sagt, tillgången till samhället på olika nivåer. Det kan ju handla om hur man blir bemött i vården. Det kan handla om information, precis som har sagts. Det kan handla om hur man kan planera sin dag, åka till arbete, fritidssysselsättningar och sådana saker. Men just att alla känner att de har tillgång till samhället och de funktionerna som vi i regionen då råder över, det är ju kollektivtrafik och vård, kultur och regional planering. Att de funktionerna är tillgängliga på ett sätt så att alla kan ta del av dem. Så att säga. Det får det bli det övergripande. Sen kommer vi säkert in på detaljer och så, men jag tror att tillgången till samhället är den viktigaste frågan.
Tack så mycket. Vi kommer säkert att återkomma till er under våren, och den här formen med ett digitalt möte är ju tänkt för att ni ska inte behöva ägna flera timmar åt att åka hit till oss, utan kan vi träffas så här på nätet så är det ganska bra. Jag märker att det är lättare att få er att medverka då. Vi vet att det är mycket i samband med regionvalet. Det du tog upp, Anna, var ju det här med hur en FKB kan vara självklar. Och då vill jag påminna om att en gång i tiden var miljökonsekvensbeskrivning, det vill säga MKB, inte en självklarhet. Idag är det det, att alltid i varje tjänstutlåtande så finns det en MKB. Och tanken med FKB och den här handboken, det är ju att det ska finnas i varje tjänstutlåtande, så ska man också ha gjort en FKB. Vi förstår att det kommer att ta tid och det kommer inte att vara så bra i början. Men det är ändå så att då har man åtminstone tänkt ett varv kring vad har det här för konsekvenser för personer med olika typer av funktionsvariationer. Och då talar vi ju, precis som ni har nämnt flera av er, om personer som, det kan vara hörselnedsättning, synnedsättning, det kan vara fysiska åkommor, det kan vara kognitiva besvär och även andra funktionsvariationer finns naturligtvis. Och poängen med en FKB, det är att det ska liksom på samma sätt bli en självklarhet som MKB. Och det är inte riktigt, det vill jag verkligen betona, inte riktigt samma sak som en social konsekvensbeskrivning. Jag tror att man som politiker måste fundera lite grann över skillnaden här. För FKB handlar just om funktionsvariationer. Och det inbegrips inte helt i det som man idag väljer att kalla för en social konsekvensbeskrivning. Och med det så lämnar jag över till Roland, som jag ser nu sitter i lugn och ro och har lämnat barnen. Varsågod, Roland. Tack så mycket och tack för inbjudan. Ja, det finns som sagt många frågor, men den viktigaste frågan är hur de olika besluten fattas, i synnerhet när det fattas beslut om hur bidragen ska fördelas och i vilken omfattning. Patientföreningar måste behandlas med särskild omsorg, då dessa ofta verkar utifrån ideella förutsättningar. Bidragsansökningar har dessutom blivit allt mer professionaliserat, vilket kan leda till att föreningar med fullgod verksamhet men dåligt skrivna ansökningar nedprioriteras. Paradoxalt nog kan föreningar med bristande verksamhet och välskrivna ansökningar med löften om framtida verksamheter uppvärderas. På senare år så har även flera fall uppmärksammats där enkla otydligheter och misstolkningar lett till ett direkt bidragsavslag utan möjlighet till rättelse eller proaktiv samverkan. Funktionshinderrådet borde ha möjlighet att komma in tidigare i de beslut som är direkt påverkande och nödvändiga för organisationer. Att dra ner på bidrag för träning och friskvård som tidigare förekommit är direkt förödande för de som är i behov av det för att förbättra sin rörelseförmåga och välbefinnande. Det här finns även med i vårt partiprogram inför valet. Vi tycker det här är en fundamental fråga, även om det finns många frågor. Tack för ordet. Tack, Roland. Då går vi vidare. Och då är det Amelie Tarsis Ingrep från Liberalerna. Varsågod, Amelie. Tack så mycket och tack Annika och Lennart för den här inbjudan. Otroligt spännande att få diskutera den här frågan med er. Och precis som du sa i början, Annika, så här med att man ska göra rätt från början. Det ska vara lätt att göra rätt och man ska göra rätt från början. Och jag skulle också säga att det är svårt att välja den viktigaste frågan. Det delar ju med många av er andra. Men gör man rätt från början så är det ändå mycket som blir bättre i slutändan. Och jag skulle vilja välja tillgänglighet som Liberalernas viktigaste fråga. Och det gäller ju tillgänglighet för patienten i vården naturligtvis. Det ska vara lätt att komma dit, det ska vara lätt att vara där. Man ska kunna arbeta var som helst oavsett om man har en funktionsnedsättning eller inte. Och kollektivtrafiken naturligtvis ska också vara tillgänglig för alla. Så det här är tre perspektiv på tillgängligheten. Och jag tror att den här funktionsrättskonsekvensbeskrivningen, som om jag räknar att ta 35 ord, det är ett ganska långt ord, eller FKB, kan vara en stor hjälp för att just tänka till innan. Så varmt, varmt tack för det.
Tack själv. Jag tycker att det är intressant och jag noterar att de flesta av er åtminstone har tagit upp och tittat lite grann på det, på handboken, som ju då är tänkt som ett enkelt basverktyg till att börja med. Man måste börja i någon ända för att det ska bli. Rom byggdes inte på en dag. Då är det last not least, Lars Rodén, Moderaterna, varsågod. Tack så mycket. Nej, men jag ska säga, viktigaste frågan man får välja ut den, alltså jag skulle ändå säga att det är den vård, den rehabilitering eller det andra stöd som vi tillhandahåller i regionen som man är väldigt beroende av, måste kunna levereras med hög kvalitet och kort väntetid. Och liksom, det är en grundläggande sak men som är extremt viktig. För tittar man på personer som har en funktionsnedsättning så är man också mer beroende väldigt ofta av de här olika vårdområdena vi har. Du nämnde själv ögon, hörsel och stora vårdvalsområden som måste leverera med hög kvalitet. Jag tycker vi måste hålla fokus på korta väntetider. Vi måste ge patienterna rätt att välja mellan vårdgivare så man kan välja en vårdgivare som har ett bra bemötande men också välja bort den som har ett dåligt bemötande. Det är sätt också att styra mot att det är tillgängligt för alla våra patienter. I praktiken tycker jag det betyder att vi måste ha system för valfrihet där det passar. Det ska gärna vara olika huvudmän som har fått till en konkurrens om kvalitet, om tillgänglighet och om bemötande. Det tror jag är viktiga saker som behöver fungera för att vi ska kunna ha en vård som levererar efter de förväntningar som finns hos era medlemmar. Sen när man får in en FKB i detta, då ska jag säga att vi har ju höga krav på våra vårdgivare att liksom vara tillgängliga. Det tror jag är en hög ambition vi har i den blågröna majoriteten och det tror jag alla partier är överens om. Men jag tror det som jag tog fasta på den här handboken är ju mycket de här olika dimensionerna som finns i det. Det är mer konkret och mer handfast att prata om den fysiska tillgängligheten, för den är enklare att ta på. Men tittar man på de utmaningar vi har framåt så är det mycket de andra dimensioner jag tror att vi måste noggrant tänka på. Inte minst med nya digitala verktyg som kommer in i vården och den omställningen är ganska oundviklig, så måste vi göra analysen rätt och vi måste liksom göra avvägningar på ett sätt så att vi får med alla på den resan. Vi har flera stora vårdområden som behöver ses över. Det är husläkarsystemet där digitala kanaler är nya. Det är sjukvårdsrådgivning med 1177, hur den ska kunna moderniseras. Och väldigt mycket av våra specialiserade vårdval behöver titta på detta med att man ska ha återbesök som sker med digitala hjälpmedel och sånt. Och den resan kommer ju ske inom väldigt många vårdområden. Och där måste liksom analysen göras rätt för att vi ska få det mesta av det. Jag tror det är en fantastisk möjlighet för väldigt många och framförallt för många med en funktionsnedsättning. Men det är också förenat med risker och där tror jag liksom att de här analyserna måste ligga rätt när den omställningen sker. Det tror jag är det viktigaste så att säga och det vi måste vara varsamma kring framöver. Tack! Tack så mycket och då vill jag passa på i det sammanhanget och säga att jag tror att det är extremt viktigt i samband med den fantastiska digitaliseringen som sker att man förstår att det är... Låt oss säga 10-15%, sannolikt lite mer, men minst så, som inte har möjlighet att ha tillgång av olika skäl till digitala lösningar. Det får man inte glömma. Vi arbetar stenhårt för att få ett samverkansråd kring de digitala frågorna som ju då Daniel Forslund, liberal, det var det sista han gjorde så... sa han att det är klart att ni ska ha ett sådant samverkansråd. Så vi hoppas att vi ska få det till stånd på ett bra sätt. Bra, tack ska ni ha. Det är fantastiskt. De flesta av er har hållit tiden. Det är mest jag som flipprar ur och inte håller tiden. Men vi går vidare så jag lämnar ordet nu till Lennart så får ni höra en annan röst. Varsågod. Det var roligt att höra att ni allesammans har läst igenom den här handboken och det... Hoppas vi att det båda har gått inför framtiden och vi har ytterligare en fråga till er men nu får ni bara en minut på er. Vi ska ju försöka hålla den här tiden något så när. Och då är det så här jag tänkte fråga att vilken är den viktigaste insikten som FKB-handboken gav er? Och vad kommer ni att använda er av primärt av det som står i handboken? Och då börjar vi med Amelie Tarsis-Inge från Liberalerna. Varsågod. Åh, vilken tur. Tack snälla. Då ska jag vara snabb den här gången. Nej, men det som jag tyckte var den allra viktigaste, det var ju sidan 10. För där tar man upp fyra olika perspektiv som jag tror är viktigt att ha med sig i olika politiska beslut. Och för er som inte har handboken framför er så handlar det om den fysiska tillgängligheten, den kognitiva tillgängligheten, den kommunikativa tillgängligheten och den digitala tillgängligheten. Det vill säga att man provar förslag utifrån de här fyra stycken
tillgänglighetsrubrikerna. Så det är det som jag tar med mig. Det tycker jag var den allra viktigaste frågan i hela handboken. Tack. Tack för det, Emily. Jag har Lars Rodén, Moderaterna. Vad säger du? Nej, men återigen, jag tror att den digitala omställningen tror jag är en kritisk punkt som att titta på så just de olika dimensionerna är viktiga. Det tror jag är jätteviktigt. Och tittar vi framåt där så är det ju väldigt många olika processer där man jobbar med detta. Så det måste ju ske liksom en grundlig analys så att man hittar modeller, hittar metoder som man kan använda på flera områden. Så att det här blir bra för era medlemmar. Sen tycker jag också att det är ju så att det är tusentals olika beslut. Så en insikt om det här handboken tycker jag också är att det är det här också. Det är de stora strategiska frågorna som är viktiga att vi hjälps åt att identifiera. Så jag tror de dialoger, de möten vi har är ju bra vi använder till att också diskutera de mera kritiska frågorna. Vi har en primärvårdsstrategi, den behöver man liksom verkligen se till att den är genomtänkt på de här områdena. Och de, så är det också identifiera de viktiga och kritiska processerna för era medlemmar så att vi jobbar bra inom dem. Och där tror jag de dialoger och möten vi har tillsammans behöver användas på ett bra sätt i det. Tack. Då går vi över till Kristin Lorne från Centerpartiet. Varsågod. Ja, men stort tack. Ja, men och jag precis som Amelie var lite extra glad över den här de olika sorternas tillgänglighet, för annars det är ju onekligen en ganska stor risk att vi bara klumpar ihop det till en massa, tror att vi gjort tillräckligt och så har vi kanske bara med någon av de här aspekterna. Så att stort tack för den sidan som faktiskt var jättebra och som jag ska försöka hjälpa till att sprida lite också. Och sen så också just det här med att ja, men vi måste göra rätt från start. Det vet vi ju redan, men det tydliggör ni väldigt bra i den här, så ett stort tack för det. Tack för det, Kristin. Ja, Jens Sjöström, Socialdemokraterna. Vad säger du? Tack, Lennart. Nej, men jag håller egentligen med de två för detta talarna här, för att jag tycker att den där genomgång på fyra områden är väldigt viktig. Men det är klart att processen som sen kommer in också på de följande sidorna, den tycker jag är nog så spännande, och framförallt det som handlar om uppdrag läggs ner. Jag tror att man måste bli mycket, mycket tydligare med att den här processen måste vara stringent och att man också måste ta bort saker och ting därmed som visar på en negativ påverkan på funktionshinderperspektivet. Det där är för dåligt idag, och senast i rad av detta är väl egentligen avskaffandet när det gäller tågvärdar som man har tagit beslut om. Det är klart att hade man gjort den korrekt från början, då hade det beslutet förmodligen inte genomförts. Därför att det ger en direkt påverkan för de människor som idag har behov av hjälp och stöd på av tågen. Så just det här att också våga fejsa och våga faktiskt också dra konsekvenserna när man har gjort en sån här processingång, det tror jag är viktigt. Nog som att också ta fasta på allt det positiva som också kan bli utgångspunkten. Därför då kanske det stödjer fler i samhället. Tack. Tack, Jens. Sandra Ivanovic Dubin, Miljöpartiet. Vad säger ni? Tack. Nej, men framförallt så vi tycker ju om hela det här dokumentet och det här systemtänket kring hur man ska utforma regionens verksamheter. Men framförallt så tror jag att vi behöver bli bättre på liksom att bevaka hur det här görs redan från början i strategier, till exempel som primärvårdsstrategin, i våra avtal. Och hur följer vi upp våra upphandlingar och hur följer vi upp det här arbetet? Det tror vi liksom kommer vara jätteviktigt. Och sen också till exempel när det kommer till digitaliseringen. Ja, alltså på något sätt så måste vi också ha, jag tror att vi kommer behöva samverka med även staten och kommunen i det här. För att man kan till exempel ha jättebra digitala system som verkligen är anpassat för alla. Men så har man dålig internetuppkoppling och då skiter sig det av den. Och då kanske man inte ansvarar för den nivån själv utan behöver prata med kommunen eller stat. Liksom. Så jag tror att man behöver ta ett vidare grepp än vi har gjort också. Tack. Tack för det. Fredrik Wallén, KD. Vad tänker ni göra? Tack så mycket. Och om jag ska börja med det halvfyllda glaset så ska jag ju säga att när det funkar som vi vill att det ska funka så kände jag ju igen mycket i det här dokumentet. Jag omfamnade också särskilt den här sidan 10 och i och med att där stod det en hel del om kommunikationens tillgänglighet och digital tillgänglighet som ju jag är besjälad av. Men när det kommer till processerna så kände jag ju faktiskt igen i praktiken hur vissa delar, om man nu ska gräva där man står, det vill säga hur vi hanterat en del beslut i färdtjänstnämnden har gått till, när vi till exempel jobbat med vår app, när vi jobbat med vissa specialbeslut och så, att det har varit en sån här samverkansprocess tidigare som, eller innan beslut som också varit dokumenterat i tjänstutlåtandet.
Och då är det ju någonting att ta med sig. Hur hittar vi den godtagbara lägsta nivån för det här? Och då i positiv bemärkelse lägsta nivå. Alltså hur uppnår vi alltid bästa möjliga? Och det tror jag är någonting att jobba med framöver. Tack för det. Får höra Anna Selin från Vänsterpartiet vad ni tänker göra. Ja, nej, men jag tänker att vi skulle kunna vara en nagel i ögat just att titta på hur FKB kan implementeras i regionens beslut. På sidan 4 till exempel så står det ju om den strukturella nivån att allting som regionen tar beslut om får ju en konsekvens för många. Och om FKB skulle kunna vara med i tjänsteutlåtandet, med i underlagen, med i beslutet, så skulle ju det vara en väldigt stor hjälp till oss i politiken. Vi har ju oftast varit en nagel i ögat efter beslutet och sagt varför har ni inte tagit, varför har ni inte tittat på konsekvenserna av till exempel då avgifter för hjälpmedel eller borttagning av tågvärdar. Då skulle ju vi kunna vara med i processen redan innan beslutet på ett annat sätt. Och säga att de här underlagen stämmer inte överens med det som vi vill ha så att säga. Vi behöver bättre underlag för att kunna ta de här besluten. Så att ja, den strukturella nivån på sidan 4 där tror jag på. Tack Anna för det och sist då Roland Johansson, SD, vad tänker du och ditt parti göra? Ja, jag tycker det var en trevlig läsning och jag tycker att FKB-handboken ger en enkel och klar beskrivning av problematik för funktionshindrade ställs inför och den betydelsen. Det är också beskrivet hur man kan uppnå hållbara lösningar som möjliggör tillgänglighet inom de flesta problemområden. Någonting som är väldigt bra det är de här länkarna till riktlinjer, lagar, regler och Region Stockholms policydokument som är samlat digitalt format. Det är inte lätt att hålla reda på. Det är bra för mig som är relativt ny i de här frågorna. Så att vi Sverigedemokrater ser FKB som en grund i arbetet för att stärka samverkansrådets roll så att organisationerna kommer med i tidigare och är med och får komma med inspel på kommande beslut. Så att jag kommer använda den här boken som det är en handbok för de här frågorna. Tack för det Roland. Ja, om man har lyssnat på er nu här de svar ni har gett på de här frågorna hittills så visar det ju att vi är faktiskt på väg att få det här kanske implementerat ganska snart inom regionens verksamhet. Men vi är också naturligtvis väl införstådda med en sak, nämligen jag då som är från Västsverige och har en båtanknytning så brukar vi säga det att även sakta vind före skepp i hamn. Vi vet att det här kommer att ta lite tid men vi tror att det kommer att genomföras med er goda hjälp. Och så vill vi avsluta det här med en liten snabb fråga här ifrån Annika. Varsågod. Ja, och då har vi först så gäller det att förstå hur det går till. Det går till på följande sätt att om man svarar ja på en fråga, då räcker man upp båda händerna. Så nu övar vi på det. Upp med båda händerna betyder ja. Så. Bra. Och inga händer upp betyder nej på frågan. Och då ska vi se och vi kommer och även ta bild på resultatet av era svar. Så att ni vet om att det här kommer att läggas ut på vår hemsida. Och sen kommer vi självklart efter valet återkomma till er och påminna er om vad ni har svarat på de här frågorna. Så att ni vet om. Bra, då kommer vi till kortfrågorna här. Har ni ätit semla i år? Jag kan till min stora glädje se att det är många som har ätit semla. Själv har jag inte gjort det ännu. Men det ska tydligen finnas en variant av semla, har ni hört det? Som man lägger köttfärssås i. Det finns ju alla möjliga varianter av semla, även om jag tycker att det låter inte så där väldigt gott. Men en vanlig hedlig semla är väl inte helt fel. Då kommer vi till nästa fråga. Kommer ni att arbeta för att införa FKB i regionen? Bra, och då föreslår jag att jag frågar Lennart här också. Ska vi fortsätta att arbeta för att införa FKB i regionen?
Ja, det ska vi. Och sen har vi en fråga, också ja och nej fråga. Ska det finnas avgifter på hjälpmedel? Bra, tack. Och då tänker jag att vi går en liten, jag tänkte jag skulle få den där listan av dig med namnen på. Vi går en liten, ja, tack så mycket för frågor, svaren och tack för era utläggningar. Vi får väl anledning i den här formen med en timme, är väl ganska lagom, tänker jag, för alla. Så att vi kan väl få anledning att ha en lite mera öppen, så att även de ifrån våra föreningar som deltar i det här seminariet, men som vi nu har sagt att de inte får ställa några frågor. Så nästa gång får ni vara beredda ifrån att få frågor även ifrån våra föreningsorganisationer. Självklart. Jag hoppas det är okej. Tycker ni det, så är det två händer upp om det är ja. Ja, hurra. Då gör vi så nästa gång. Bra, och då tänker jag att ni får möjlighet nu att säga några korta ord om det är något särskilt ni vill ha medskick. För nu har vi, nu tittar jag här, vi har ungefär 14 minuter på oss. Och då har vi, ja, det betyder lite drygt en minut för er. Jag ska försöka hålla tiden så vi slutar i tid. Och då börjar vi med Roland den här gången. Varsågod, Roland Johansson från Lund. Ja, jag var ju lite velig där på hjälpmedelsfrågan, och det är väl många som är det med mig, kan jag tro. För att det är ju faktiskt så att nödvändiga hjälpmedel ska ju inte vara avgifter på. Sen finns det ju väldigt mycket hjälpmedel. Det har blivit liksom en lyxbransch kan man säga. Om man nu kan säga så i de här sammanhangen. Men det finns ju vissa hjälpmedel som man absolut vill ha för sin egen räkningsskull av andra skäl. Och då ska det finnas avgifter. Men inte för nödvändiga hjälpmedel. Så det är en väldigt differentierad fråga. Mm. Så att det är vår ställning som är. Vi kan inte säga ja eller nej rakt av på det här. Så det är väl det jag vill tillägga. Jag förstår det. Samtidigt så finns det ju en problematik kring de här lite mer diffusa definitionerna. Med vad är nödvändigt och vad är inte nödvändigt. Men jag förstår precis. Och det är inte första gången jag hör att det är svårt att besluta. Men det framgår ju av FKB vad som är nödvändigt. Absolut. Och de regler och lagar som finns. Exakt. Jag tycker här ska man vara väldigt klar och tydlig. Och det här är fria hjälpmedel. Och så får man hålla sig därför. Ja. Efter. Det ska vara fritt. Bra. Så att, tack Roland. Bra. Då lämnar jag till direkt över till Anna Selin, Vänsterpartiet. Ja. För oss i Vänsterpartiet så tycker vi inte att hjälpmedel ska vara avgiftsbelagda. Det har vi stridit hårt för. Det är en redan utsatt grupp som får den här extra kostnaden, så att säga. Sen så tycker vi också att vi ska arbeta hårt på kollektivtrafikområdet med att ha tillgänglig personal i våra fordon och på våra stationer för att underlätta. Och sen så tycker vi också att vi ska hjälpas åt och förbättra färdtjänsten. Det finns många aspekter på den och det är ingen quick fix. Det är vi fullt medvetna om. Det är en avreglerad marknad och allt så. Men vi ska i alla fall vara proaktiva för att färdtjänsten ska bli bättre och mer tillgänglig. Så vi ska både jobba för att den allmänna kollektivtrafiken blir bättre och tillgänglig och att färdtjänsten blir bättre. Och vi ska inte avgifter på hjälpmedel. Och vi ska självklart också göra vården mer tillgänglig. Och vi har ju sett under pandemin hur det har slagit mot många. Både när det gäller tillgänglighet till vård, det här som vi pratade om med kommunikation och sådana saker. Så att det är inte tillgängligt för alla. Och det ska vi såklart jobba med för att det ska bli. Tack. Tack Anna. Då går ordet direkt till Fredrik Wallén, Kristdemokraterna. Då ska jag ju tacka än en gång så särskilt mycket för att ni anordnade det här idag, och det ska bli roligt att vara med längre fram under året, gärna så ofta som möjligt, för det här är ett väldigt aktivt politiskt år, och passa på och bjuda in oss nu när vi liksom är ute och rusar hela tiden i de här frågorna. Som jag sa lite grann, så just när det gäller FKB, så om man ska gräva där man står, gärna att prata med enskilda nämnder. För som jag nämnde så kände jag ju igen stora delar av den här processen. Och ska jag vara lite stöddig så här på slutet, är det så att vi delvis har FKB redan. Men vi behöver som sagt den här lägsta nivån, en struktur som naturligtvis inte ska leda till för mycket administration heller.
Annars så handlar det väldigt mycket om att få det här året att funka bra. Så på återhörande och tack för att jag fick vara med. Tack Fredrik. Och det är ju precis så. För er politiker så är det ju så att det är olika FKB-mognad inom de olika områdena. Det är ju väldigt tydligt. Tyvärr, precis som i vården, så finns det ju de som är lite bättre i klassen och de som är lite sämre i klassen. Men det är väldigt olika hur man inom de olika delarna av regionens verksamhet har tagit till sig de här frågorna. Så vi jobbar på brett kring det här. Och med det vill jag lämna till Sandra Ivanovic-Rubin, Miljöpartiet. Varsågod. Nej, men tack. Jag vill säga ett stort tack. Jag tycker de här mötena är supertrevliga. Dels så lär vi oss så mycket. Och massa saker är också ni tillför som organisation. Och får oss att tänka till. Men jag tänker också att jag skulle gärna se också att vi delar upp de här fyra olika tänket. Och gärna också nischa lite grann. Som sagt, jag vill jättegärna prata lite mer om de här osynliga funktionsvariationerna lite enskilt också, så att det inte bara blir en allmän diskussion. Det har vi gärna, men vi behöver också nischa oss lite och specialisera oss lite ibland, tänker jag. Tack. Tack Sandra, absolut. Då lämnar jag till Jens, varsågod. Tack så jättemycket och tack för bra initiativ. Jag tycker också att det finns starka skäl att återkomma till varandra under det här året. Det finns många frågor som vi inte har diskuterat idag. Det kan handla till exempel om behovet av ledsagning i sjukvårdens verksamheter, som jag vet är ett stort bekymmer för många. Men det kan också handla om resurserna till primärvården och behovet av att få mer specialiserad primärvård för människor som har funktionsnedsättningar och funktionsvariationer. Och allt det där tror jag är väldigt viktigt att vi diskuterar, därför att resurssättningen är ju också de facto det som sen spelar roll. Om det är så att man också får en bra fungerande verksamhet många gånger. Jag tror också att det är väldigt, väldigt viktigt att vi kommer till rätta med detta med avgifterna inom hjälpmedelsverksamheten. Därför att många gånger drabbar ju det här de människor som redan idag har väldigt, väldigt tufft ekonomiskt. Har arbeten och försörjning som kanske inte är de högsta i världen precis. Och dessutom med en situation många gånger som påverkas av en färdtjänst som inte alltid är tillförlitlig och gör att människor ens kan komma i tid till sina arbeten. Så det finns mycket att diskutera. Tack så jättemycket för detta. Tack själv. Då lämnar jag till Kristin Lohne, Centerpartiet. Och för mig så sitter du högst upp till höger, men du har inte mikrofonen på, så du får sätta på den. Så. Nej, det kom de här små chattmeddelanden liksom dyker upp precis där man ska slå på telefonen, eller ja, mikrofonen. Ja, ja. Jättetack för idag och ja, men trevligt, och det gör ju onekligen att vi blir lite mer på hugget och läser på lite extra när vi får såna här utfrågningar. Jag tänkte ta tillfället i akt och prata om tre saker som vi inte har, eller ja, det här med bättre möjligheter på arbetsmarknaden, att ja, men hur skapar vi en arbetsmarknad som ja, men även de med begränsad arbetsförmåga har möjlighet att delta i. Och sen så har vi faktiskt inte, eller jag har inte pratat om färdtjänsten, som är ju någonting vi lägger oerhört mycket pengar på, men som ändå inte fungerar ja, men så pass bra som vi borde kunna förvänta oss när vi ändå ja, men som sagt lägger mycket pengar på det. Så att det är en sån här bubblare som jag verkligen har med mig, att det här får vi tillsammans, Fredrik, du är ju alltid på den här bollen. Men att liksom, hur kan vi göra ännu bättre? Och sen använda FKB, att vi tänker ur alla perspektiv innan. Det har vi pratat om i och för sig, men det är ju kanske det mest viktiga. Att vi inte dyrt och krångligt efteråt. Tack. Ja, tack. Väl talat. Lars Rodén, varsågod. Ja, men tack så mycket. Jag uppskattar de här dialogerna. Ni är alltid konkreta, konstruktiva och tydliga med vad ni tycker. Och det gör vårt arbete enklare. Men jag tänker bara det här utifrån FKB, liksom arbetet framåt. Liksom. Jag tror att det är viktigt också för den fortsatta dialogen mellan oss också att hjälpas åt att diskutera just detta med vilka nivåer och vart man ska använda på ett bra sätt. Vi har ju tusentals beslut vi tar och det finns vissa mikrobeslut som är helt oviktiga och det finns vissa strategiska beslut som är helt avgörande. Och jag tror att dialogen mellan oss så kan det också vara bra att vi hjälper åt att liksom nysta och bena lite i så att säga, var och vilka processer det brister och var och vilka processer vi kan få in detta på ett bättre sätt. Jag tror DRO är en väldigt konstruktiv och bra väg framåt i vår dialog med varandra. Sen tycker jag överlag att man letar alltid efter den perfekta processen för att ingenting ska bli fel. Men jag tror man ska inte vara naiv heller. Jag tror att dialogen mellan oss är viktig att konstant upprätthålla. För att
det missar saker, vi missar perspektiv, och hur vi än bygger en metod för det så finns det alltid det. Så jag tror den fortsatta samrådsmöten och dialogen vi har är alltid avgörande. De måste vi hålla fast vid, för det, de kommer alltid behövas. För det här är någonting man inte blir klar med, tror jag, utan det är någonting som ständigt måste liksom belysas och tänkas på. Men stort tack för dagens möte, på återseende. Ja, tack själv. Jag tror att du nämner något som är ganska väsentligt, nämligen jag föreställer mig, vi försöker ju jobba så att vi ska känna till alla de här olika områdena. Som politiker måste det ju vara, som Roland också belyste, det är ju inte så alldeles lätt att sätta sig in i alla de här frågorna. Och det är ju det, där som FKB kommer in, som ett stöd, att man hela tiden har med det i tankearbetet. Så är det alltid någon som hoppar till och tänker, ja men nu glömde vi det här. Så att det är ju tanken att det ska vara verkligen ett stöd. Och att det ska vara ett hjälpmedel just i vår samverkan, som vi verkligen ser fram emot att fortsätta. Och med det så lämnar jag till Amelie Tarsus Ingre, Liberalerna. Du får sista ordet i den här rundan och sen ska Lennart avsluta. Varmt tack, och även jag vill ju tacka så otroligt mycket för det här samtalet och det här initiativet. Jag hoppas att vi kommer ses flera gånger innan valet, för det är verkligen givande och bra möten. Jag skulle vilja säga någonting kring hjälpmedel, och då är det så att vi, alltså de som har behov av hjälpmedel ska naturligtvis alltid få hjälp. Samtidigt så måste det vara professionen som avgör vad som ska subventioneras med skattepengar. Det är vår principiella hållning. Sen skulle jag vilja ta upp den här tråden som du kastade ut, Annika, kring samverkansråd inom digitala frågorna. För det här är ju ett område som jag numera ansvarar för efter Daniel Forslund. Och jag tycker att det är jättebra att kunna ta del av den stora kunskap och erfarenhet som ni har, och vill väldigt gärna ta del av den just för att minska riskerna för utanförskap när det gäller digitala kontaktvägar och liknande. Men jag skulle vilja föreslå att vi gör det inom ramen för de här existerande samverkansråden under regionstyrelsen, till exempel digitaliseringsutskottet, för att just kunna ta del av ert engagemang och kunskap, men utan att skapa ännu flera forum, utan använda de forum som redan finns, tänker jag. Tack så mycket. Då får vi läsa på lite grann kring digitaliseringsutskottet och vad det innebär. Så återkommer vi självklart i frågan. Tyvärr kunde jag ju inte vara med av hälsoskäl i fredags på senaste samverkansrådet. Men vi återkommer som illrar kring denna fråga. Därför att den är jätte... Gör det. Tack så mycket, Amelie. Och tack alla ni andra. Jag vill också rikta ett tack till er som inte har fått möjlighet att samtala under idag, alla ni som har varit delaktiga. Och därmed lämnar jag över till Lennart som jag tänker ska avsluta. Som gammal politiker så var det ofta så att man fattade beslut ibland på saker som man trodde, och man inte kanske riktigt visste vad riktigt eller felaktigt. Och det är ju lätt att göra så att man får en tro och en vision. Och jag vill personifiera med en liten historia vad som kan hända om man inte vet. Det var nämligen en präst och en psykolog som var goda vänner och ofta träffades för att prata existentiella frågor. Och en helg var psykologen hembjuden till prästen. Han bodde i en vacker prästgård på landet på en liten kulle med en liten sjö och en liten brygga vid sjön där nere, och en eka vid den bryggan. Och på lördagskvällen så satt de och drack lite vin och pratade om tro och vetande. Och psykologen sa ju, jag tror kan inte jag ha i mitt jobb, jag måste ju ha evidens, jag måste ha vetande. Och när de gick och la sig så tänkte psykologen, varför sa inte prästen emot mig? Tron är ju hans viktigaste del. Varför lämnade han ingenting? Nästa dag efter frukosten så satt de sig i ekan för att åka ut och fiska. Och mitt ute på sjön så klev prästen ur ekan och började gå på vattnet. Och då tänkte psykologen, är tron så stark? Det måste jag testa. Så han satt där bak i båten och testade och sa till sig själv, jag kan gå på vattnet, jag kan gå på vattnet. Han klev ur båten och han drunknade ju naturligtvis nästan. Men prästen lyfte upp honom och satt honom bak i båten och sa, min gode vän, tron är viktig, men man måste veta var stenarna är. Tack kära vänner för idag. Sköt om er. Missa inte våra kommande politikerutfrågningar. Alla är välkomna. Anmäl dig på vår hemsida.